45 sekunder. Sekunder. 15 sekunder. 4. Klart. Ett. Två. Kör. Starten har gått i det fjärde loppet inifrån ett isotopdamm. Här kommer det 3 Kings Witch. In mot den första svängen, ett isotopdamm har försvarat täten, galopp längre ner, 8 Ilfrateam. Nummer 1 isotopdamm till täten, andra 3 Kings Witch hängandes en bit ner där, 11 Velicious Crowd One, 10 Spartacus. Ur den första svängen, ett isotopdamm någon längd före, 3 Kings Witch, galopp längre ner, 5 Denkos Ossi U. Upp till 500 meter, kilometertiden 17,7. För nummer 1, isotopdamm som... Diskvalificerad nummer 5, Denkos OCO, Per Lennartsson. Ett isotopdamm i täten, nu utvändigt nummer 10, Spartacus. Andra utvändigt då för 11, Velicious Crowd One, 3 på innen är 4, Bingo Pop. Sedan längre ner i andra spår, 6 Steady Roger som har tredje utvändigt, fjärde utvändigt, 7 Wilson Laylock. 1000 meter har travats på 16,3, vi ser längre ner i fältet även 12 Hollywood Trick. Sist i fältet nummer 9 Joker Darling. Ute på slutrundan, dryga 900 meter från mål, ett isotopdamm leder, utvändigt 10 Spartacus, ryggledaren 3 Kings Witch. Andra utvändigt för nummer 11 Velicious Crowd One, 3 på innen nummer 4 Bingo Pop där bakom nummer 9 Joker Darling. Inga rörelser i fältet, vi är ute på långsidan, ett isotopdamm i täten kommer till 1500 meter på kilometertiden 15,4. Har i ryggen 3 Kings Witch, då kommer vi att tredje nummer 6 Steady Roger. In i slutsvängen nummer 1 isotopdamm leder. 1 isotopdamm, 3 Kings Witch i ryggen via tredje 6 Steady Roger där bakom 7 Wilson Laylock. Provar i tredje längre ner, det gör även nummer 12 Hollywood Trick, men det är långt fram till ledande ett isotopdamm. Som leder när vi rinner för upplopp. Andra är nummer 3 Kings Witch, 6 Steady Roger. Ett isotopdamm ut i andra spår nummer 3 King Switch och via stretchen nummer 4 Bingo Pop. Ett isotopdamm före 3 King Switch och 4 Bingo Pop som närmar sig den sista biten. Ett isotopdamm.
Då har vi resultat klart ifrån lopp 4. Här segrar 1 Isotop Dam tillsammans med Birger Jörgensen. Tvåa blev 4 Bingo Pop, Dwight Peters och 3 nummer 3 Kings Witch, Thomas Urberg. Ordningsföljd alltså 1-4-3. Isotop Dam som är uppfödd i Frankrike. Det är Stall Soto och Stall Kjela Invest i Danmark som äger. Mårten Juhl är det som tränar i sulken, alltså Birger Jörgensen. Stall Kjela Invest i Danmark. 8:e seger i den 14:e starten. Det är starka papper. Om du ställer fötterna där. Tänker man på att det är sämre kronkurs nu? Att den svenska kronan är väldigt svag mot den danska när man väljer att åka hit? Nej, men jag syns vi har något att göra hemma. Och... ja, men... Det ska speciella hästar till för att ta till Sverige. De är väl lige en smul högre än dem vi har hemma. Så det är rätt så svårt att klara sig oss. Så ofta så blir vi hemma och så kör lite. Där känner vi varandra. Så det här är en speciell häst i Isotop Dam? För han klarar sig bra i Sverige. Berätta lite om honom. Nej, men han har varit väldigt tung att få igång. Och, ja, men har varit lite småskadad hela tiden. Han har inte startat så mycket. Och han... han har ett stort hjärta och kämpar på med det han har. Och, ja, men vi hoppas det hela det sätter sig, så kan det väl kanske vara lite utveckling i honom. Hur känner du under loppet idag? Ja, men han är bäst när han... hvis jag kunde ramme spetsen, det var ju det där var problemet. Men kunde jag få spets med honom, så är han bäst när han går sitt eget tempo och får lov till att gå lite, ja, lite hårt hela vägen. Och, så passar han bäst. Han blir lite smårolig upp till mål, selvom han är tungbalanserad. Det låter som man får jobba lite med honom och köra häst verkligen när man kör honom. Ja, nej. Han är väl flink till att göra tingene eller, och kämpa på med det han har. Och, man är inte så orolig när man sitter bakvid honom. Där är inte den stora galopprisk. Han har ibland rullat över i passgång på slut, men det blev bättre. Du, det var ett tag sedan vi såg, så du har ju vunnit en hel del lopp sedan dess. Hur många lopp har du vunnit totalt i din karriär? Nej, det är väl ingen riktigt någon som vet det, men det är väl tätt på 9000. Är det fortfarande lika roligt? Ja, det vet jag inte. Jo, det är det. När det går gott och vi tar afsted, men jag håller lite på nu och så ser vi. Jeg bliver ikke lige så gammel som Sten Juhl i det. Det lover jeg dig. Grattis. Tak. Birger Jörgensen med 9000 segrar i bagaget styr in Isotop Dam. Empty.